år ska vi göra allt för att rädda brösten. Vi ska rädda liv. Och Rosa Bandet-galan bjuder på artister som Ane Brun, Agnes och en kvar. Se Rosa Bandet-galan imorgon klockan 8 här på TV3. Hjärtklappning på Universitetssjukhuset i Linköping strax här i TV3. Hjärtläkaren Håkan får fullt upp i kvällens avsnitt av sjukhuset.